Det är två svenska grejer som de känner till. Volvo och Jonas. Så det var stor PR för Sverige. Det är okej. De flesta känner igen mig. Och många vill liksom hälsa och ta selfie och sådär. Men annars är det okej. Jag älskar Thailand. Det kan man säga 100%. Allting om Thailand är fantastiskt. Jag heter Jonas Andersson. Jag är en välkänd artist här i Thailand. Hör om min resa från Värmland till de stora scenerna i världen. Lyssna på podden Hitfabriken. Du hittar den på Spotify, Acast och iTunes.